jag har en vän som säger att man kan ta mig ur laboratoriet, men man kan inte ta laboratoriet ur mig. Alltså, vi människor är otroligt sofistikerade på en cellulär nivå. Jag tycker det är väldigt roligt att förstå vad som händer i kroppen. Jämt när vi är ledsna, lyckliga, kära, arga, rädda. Att förstå det, att kunna se det. För mig känns det fantastiskt. Ja, jag förstår väl att det är inte så för alla, eller alla kring mig. Det kan vara ibland tråkigt och frustrerande att endast prata om det. Men jag gör det alltid. Jag heter Miguel Diaz och jag är lektor och forskare vid Röda Korset högskolan.